Ja, då ska vi försöka få ihop det här med att få in Google-formuläret in i platsmarkören. Och här har vi då själva Google-formuläret. Då får vi markera, kopiera den där adressen högst upp. Gå tillbaka in i vårt Google-dokument och Google Maps-dokument och eller platsmarkören där. Och här har vi då uppgiften. Och svara här så skriver vi då länken här. Och då är det viktigt att man trycker på den som heter Rich Text här för att kunna göra den här länken. Så markera det som ska vara länk. Tryck på den där och så klistra in själva adressen. Så trycker vi OK. Så. Och så trycker vi OK där. Och så sparar vi. Och så är den klar. Då så är allting klart helt enkelt. Så tänk här då på att först skapa en platsmarkör i Google Maps och skriva uppgiften där. Gå in i Google Forms och skriv frågorna och namn där du ska skriva. Skriv eventuell återkoppling, alltså svar på frågan eller för den delen någon slags glatura upp. Eller en vidare notering om att du ska till någonting annat. En länk till en ny sån här platsmarkör. Ja, nu gäller det då att sprida den här kartan, det här dokumentet vidare till eleverna. Och så släppa ut dem.